Välkomna till del 3 här i karantänen. Och välkomna också till 90GQ. Någon sa hej, Matte sa hej. Hej skriver jag. Fast jag stavar med y för jag är märkvärdig. Jag tänkte vi ska gräva lite till här. Jag kommer säkert hoppa in på Open någon gång också. Börja kolla lite parkour och sådär. Och bara ta det lite allmänt lugnt. Jag har slut på kaffe förresten också. Jag spelade in förra videon. Förra delen av karantänen bara för, jag vet inte, 25 minuter sen så var jag tvungen att gå och hänga upp tvätt. Och det är ju typ det tråkigaste man kan, jag tror, ja det finns, diska är, nej, det är roligare faktiskt. Diska känner man att man gör någonting liksom, men just att hänga tvätt, det är nog fan det tråkigaste som finns tror jag. Jag menar liksom, diskar man aldrig, då blir det katastrof ganska snabbt. Tvättar man aldrig blir också katastrof, men det blir alltså kaosigare snabbare när man inte diskar liksom. Just därför jag tänker att det är bättre att tvätta. Man kan tvätta, man behöver inte tvätta varje dag. Diska måste man göra varje dag om man inte har diskmaskin liksom. Jag diskar ju varje dag liksom. Typ 3 gånger om dagen diskar jag. Fast alltså väldigt lite då, så typ en tallrik och ett glas typ. Åh, diamanter. Tack och lov för denna härliga sten. Nu i coronatider. Då ska vi se, 29 stycken. Och efter den här boosten så har vi alltså 41. Vad blir det? Det blir en ökning på 12, va? Det är ganska bra. Det är, vänta, 4. Shit, det är gånger 3. Då hade vi väldigt tur på den där klumpen. Jaha. Vilken låt har vi i bakgrunden då? Jo, vi har en 90GQ-låt. Det är inte Magic-låten, men det är från samma liksom tid, samma album eller vad man ska kalla det. Guld av er. Så den här, det finns en video där jag hoppar fallskärm till exempel. Den här spelas i den, vet jag, när vi lyfter, för att det, ja, det passade ingen. Det var rätt nice atmosfär 2015 eller hur fan det var. Vann. Danske citron vann. Det är en läsk också. Det där är det järn. Det här däremot så tycker jag mig se en sten som jag vill åt lite mer. Kan det vara så att det är en diamant? Det är en diamant. Schysst. Åh, kan det vara... Nej men vänta nu. Säg inte att... Är det min första 8? Måste gräva ut ner här bara för att se om det är det. Så jag vet ifall jag kan kasta... Vad säger man? Myntet över bron. Ja, just det. Okej, okay. 41. Shit, det här blir intressant. Det ser inte... 55, vad är det? 14. Nej. 14, kom igen. Det är inte ens dubbelt. Okej, det där är ingenting man kommer hänga upp på väggen kanske, men allt går inte att hänga upp på väggen heller. Shit, nu har vi hamnat i lite äventyrsfarligheter. Du, kommer det någon som vill? Men varför försvinner inte? Jag har fått det för då. Ja just det, för att det är gången som håller på att spöka. Okej. Jag ska utforska lite här faktiskt. Tjena man. Hur är läget? Eller hur var det läget? För nu är du död. Det här är ju sånt här äckligt giftspindel place liksom. Men jag tänker att jag ska utforska lite ändå. Har det varit någon här förut? Det här var, jag var så jävla rädd för det här. Nu svor jag grovt här, men... Åh, skelettånen. Skeletton. Kom då. Kom han inte. Fy fan. Åh, det här skulle vara lugna klipp. Jävla... Åh.
Fy fan vad rädd jag blev. Okej. Okej, ja, här fanns det ingenting. We're back to business. Jag måste fan täppa igen det här, för det här blev too dangerous alltså. Okej. Jäklar, vilket rum. Här fanns det guldfeber. Här kan man ju, här kan man ju nästan bygga någonting, ja fan. Kanske man ska bygga något så här torn i och för sig i Minecraft. Det var så jävla länge sedan jag byggde någonting, så att det kanske är på tiden också att man gör det faktiskt. Det kan ju göra något annat karantänklipp liksom. Någon sen natt så där klockan. Jag kommer tillbaka lite i den här tiden då det är så jäkla gött att sitta uppe sent igen. Alltså riktigt sent. Vi snackar om, ja, alltså klockan ska gärna vara liksom 5-6 på morgon. När solen börjar gå upp lite smått så här. Det är rätt nice faktiskt. Har jag börjat tycka igen nu? Jag tyckte inte det ett tag. Aj! Tjena. Dying time is here alltså. Det är jättefarligt här jag går ner, för jag kommer dö annars. Jag känner på mig att det kommer bli en Petson hit the ground too hard historia, och det känns lite old school. Så långt tillbaka i tiden vill vi inte gå, så jag fortsätter gräva här. Har min lighter? Ja, ah, här. Guld. Ja, ah, man kan väl ta det lilla guldet. Visst kan man det. Nothing else. Gött. Ja, snyggt det var här ändå. Jag vet att det finns en grotta någonstans på den här jäkla servern. En grotta någonstans. Som innehåller diamanter som flyter omkring. Inte dock i, alltså i avlånggalaxerna, alltså menar jag. Där borta någonstans i någon grotta långt utav bara fan. Jag dog en gång 2012 där. Jag tror inte någon har varit där faktiskt på den platsen sen dess. Jag har svårt att tro det, för det var verkligen så här långt ut på vischan utav bara fan. Det finns ingen stad åt det hållet så vitt jag vet, om inte någon har byggt den idag. Men det tror jag inte folk har gjort. Nej, man bygger alltså inte städer helt enkelt längre. Så är det bara. Men det hade varit intressant att hitta. Jag brukar tänka på det. Ibland så sena nätter när jag inte kan sova, så brukar jag tänka liksom. Ligger de kvar där och flyter idag? 8 år senare liksom. Ja, det gör de. Jaha. Den här servern fyller ju 10 år snart också. Det ska bli lite intressant. 10 år. Det är ju helt fan. Jag har ju för sig, jag har inte spelat. Jag kom inte in på servern. Eller jag började inte spela på servern förrän 2011 då. Men ja, det var jättelångt efter. Ett halvår efter. Men. Det är ändå en ganska gammal Minecraft-server. Jag vet inte hur många andra Minecraft-server som har riktigt den här åldern. På sin hals eller på sin nacke eller på sin, ja, det andra organet. Ja, vi tar och, ska vi se, måste göra lite facklor nästan. Vi kan nog göra så här också sen faktiskt. För nu har vi har ett problem. Varför är det så mycket bränsle? Var fan ska jag någonstans överhuvudtaget? Så, någon väl arbetsbänk, så man vet att Danne was here, ifall det kommer hit någon, ja, någon tjomme. Om det är någon som ska följa mina fotspår, så, alltså bokstavligt talat alltså, då kommer de komma hit. Men det ska man veta faktiskt, man är alltid lite paranoid i såna grottor faktiskt. Det är någon särskild feeling som inte går att. Nu händer något. Vad är det, någon bil som kör upp på gården här i alla fall? Ja, det kommer en bil här och stanna. Nu tittar chauffören på mig. Nu gjorde han så här, ni vet, man formar liksom handen till två fingrar, så pekar man först på sina egna ögon, sen vänder och pekar mot mina ögon, som att han ser mig, han vet liksom vem jag är. Och
Då kör han iväg. Okej. Nej, det hände inte. Det är, jag tänkte, jag glömde bort att det inte är 1 april idag, det är 13 april idag. Men det är, alla kan ju fel. Det är nog dock inte 13, det är nog väl, det här borde komma ut den 14 april tror jag. Om jag inte är helt ute och cyklar, jag vet inte. Jag vet inte så noga vilket datum det är och sådär. Det är ett helt, oh, just det, men hallå. Jag är dum i huvudet, det var ju spade skulle jag också. Min lilla vän här. Ska vi göra en diamantspade? Ska vi waste en diamant? Ja, vi gör det. Waste. Jäklar vad skräpet det blir här alltså. Jag vet inte om vi har någon miljörörelse på servern, men om vi har det så är jag illa till. Liksom. Ahaha, hej du. No way. Jag känner så här att frågan är hur länge till att palla gräva egentligen. Jag har gjort det så mycket för det vore nästan roligare att verkligen, alltså i karantäntider så vill man gärna gå i exil någonstans liksom, tänker jag. Och det kanske man ska göra på servern också, alltså flytta, man flyttar någonstans ut i vischan och bygger något så här Saruman-torn eller någonting. Något eget samhälle liksom där man kan duella tills man blir så 117 år gammal, sitter och tuggar på örter och du vet sådana saker. Det händer ju. Det är vanligt liksom. I verkliga livet. Men vem vet, vi får se. Det kanske blir lite parkour emellan och sånt där också. Vi får se. Vi får se. Jag bara tänker högt som sagt. Och sen vad jag gör, det är en helt annan sak liksom. Kan man kolla så här statistik? Jag måste kolla det. Nej, det gör man här. Ska vi se här. Items. Jag tänker att vi ska kolla hur många stenblock jag har huggit. Ska vi se här. Kan man kolla det här? Distance by horse. Ja, jag har rest jäkligt mycket på häst. Ah, prosit. Ja, tack. Oh, jäklar. Vad fan var det? Var det allergi eller var det en släng av sjukdom? Vi får se. Vi får se. Ska vi se. Har jag dött 211 gånger? Det är fan. Det är intressant. Jag har spelat 59 dagar. Sen när då? När det är liksom time start? Jag vet inte. Är det här liksom, jag har gått 10 mil under vatten. Det är ganska intressant ändå. Playkills. Har jag bara dödat 4 människor? Eller bara. Det som man säger i verkliga livet liksom. När man ligger på dödsbädden. Ja, men jag dödade bara 4 i mitt liv. Ja, det är lugnt. Okej. Okay. Items. Här. Här har vi rätt. Då ska vi se här. Cobblestone. Eller är det cleanstone eller cobblestone då? Här har vi liksom första. Time mine. Time is mine. Ja, men då är det cleanstone. Ska vi kika då. Jag kommer inte söka, nej. Jag har missat det nu, men... kött, så det går inte att hugga. Inte vad jag vet i alla fall. Det där är vanlig cobblestone nu. Fan, vad mycket block det finns. Vad är det? Gravel. 16 000 gravel, jäklar. Det här kanske man skulle gjort det direkt efter i och för sig. Redstone, 13 000. Här! Stone. Vanlig stone. Ja, 558 000 gånger. Det är 500 000, va? Vad blir det i liksom... Ja, det blir inte så jävla mycket i och för sig. Faktiskt, det är ju... Vad blir det i liksom i en kub, om man tänker? Det blir inte alls som Kevins hål. Vad är 100 gånger 100? Gånger 100. Nej, vänta, hur fan? Nej, jag måste räkna 100 gånger 100 gånger 100. Ja, nu blir det, vad ska vi säga, 10 000 gånger 100. Fan, det är 10 miljoner, va? Nej, inte.
Nej, det är 1 miljon. Ah, huvudräkning, jag vet inte. Jag får min huvudräkning går ju inte ihop just nu. Jag skiter i det, men det är mycket i alla fall, tycker jag. Diamantåren, jag måste hitta diamantåren. Guld, nej, vad fan är det? Alltså, det var inte mer guldfeber än, ja, jag vet inte. Jag var inte imponerad i alla fall. Vad är diamanterna då? Ska de vara längst ner? Längst ner på listan då, där har du ju diamanter. Och de är fan, de är dyra. Det är ingenting du kan köpa i en vanlig butik då. Här har vi diamanter. Okej, 4,5 tusen. Ja visst, det är väl rimligt. Ja, det är fan rimligt alltså. Ja, ja. Jag hör skelett också, det är lite intressant sådär. Ja, men det var då själva tusan, vad grusigt det ska vara. Fan vad grusigt. Det är ju innan kommunen har åkt med lövblås liksom. Vet ni vad jag har? Jag har såna här jättengodisar. Inte kakor, såna här rån, vet du. Men det är liksom 3 lager rån. Så är det choklad emellan. Och så äter man en. Och sen så kan man inte sluta. Sen måste du äta hela påsen. Du har liksom, ja, du har inget val egentligen. Och du kan ju äta allihopa. Jag mår jättedåligt efter, för jag provade igår. Och man mår jätteilla. Och smörret kom in. Ja, man mår jätteilla, gör man. Men man kan inte sluta, för att om du inte äter dem så mår du ännu sämre av liksom abstinenserna. Så att det är värt att liksom spy. Nej, inte spy, men det är värt att må illa och så här, kallsvettas. Jämfört med att titta på jättekakor, men man får inte äta dem. Det är nog det värsta jag vet liksom. Jag kan inte, många har ju det här. Åh, jag hittade godis hemma och jag hittade kakor hemma. Va? Hur? Jag hittade diamant förresten här. Det var det jag hittade. Men alltså, jag kan inte ha godis hemma utan att veta om att jag har det i ett skåp. Nu har jag fiender någonstans. Ja, hej! Med andra ord, jag kan inte bara hitta, alltså typ så ölkorv och sånt, det kan jag ju hitta i ett skåp. Liksom, fan vad gött, här är ölkorv. För det är inte så gott att jag tänker på det hela tiden. Men godis, liksom geléråttor, jag älskar gelé. Jag älskar allt som är onyttigt. Gärna så mycket det bara går också faktiskt. Ja, och jävlar, det där var ju farligt. Nej, så jag menar, jag kan inte spara godis, för jag äter upp allting. Vet jag att det finns i skåpet, då äter jag upp det. Så att anledningen nu då till varför jag inte har ätit upp jätten var för att jag fick ta en paus. För jag matar mig själv så jäkla mycket med jätten, så jag... Ja. Höll på och... Ja, det där. Skitsamma, jag ska frossa nu här lite efter det här klippet då, som snart är slut för övrigt, så ska jag frossa lite jätten, sen tänkte jag hoppa lite parkour. Ska vi se. Kanske ta, man får väl, får man ta promenad? Ja, det får man. Alltså det är, jag bor i Göteborg. Någonstans i Göteborg, i något hus bor jag i Göteborg, och det är jättefint väder just nu. Och nu är jag svensk och pratar om vädret, men det blir så, jag lovar. Alltså när jag var typ så här 16, 17, 18 och sånt där, då avskydde jag att prata om vädret liksom, och ni såg ytligt och kallt prat, det är bara vuxna som pratar om vädret. Och nu insåg jag själv, för nu är man ju inte ung längre, man är ung men man är inte liksom ett barn längre, man är inte ungdom längre. Alltså det är inte okej okay att liksom supa sig full på folköl längre. Det är inte okej okay. Utan nu måste man vara, det måste vara lite mer så här rött vin, och man hälsar och man pratar om vädret, man pratar om chefen, man pratar om liksom restskatt. Man pratar om framtidsvisioner och vart man ska resa i sommar. Vilket inte blir någonstans eftersom corona har stängt och förstört allt det där. Så att nu lär det bli så här. Vart ska ni resa någonstans? Ja, till Kolmården. Nej, de har ju heller inte öppet.
Kolmården. Man får väl resa, man får väl cykla till typ så här. Man får cykla till Märsta. Man kan cykla till Märsta och köpa en pigelin på distans. Alltså, det betyder att man kastar pengar på tanten bakom kassan och hon kastar glassen. Och sen får båda vara duktiga på att fånga. Kvitto är det inte tal om. Det får andra göra. Oj, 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 oj. Nu ska vi se vad klockan är. Vad det betyder, vad är i den? Ah, det är dags att avsluta. Gött. Ah, ja, men jag tar och hoppar in lite på open här. Då hoppar lite parkour. Och... Jag ska äta lite jätten först. I alla fall, ha det gött allesammans. Kör upp.